Hej och välkomna till Fyrverkeributiken. Jag tänkte vi skulle vi har fått lite frågor och så skulle ni få lite svar på det här med webbutiken, hur den funkar. Webbutiken öppnar imorgon och då är det lördag den 9:e. Och klockan 12 kommer vi ha ett live-event. Det kommer till att vara på TikTok och på Facebook. Och då kommer vi även till att ha ett specialerbjudande på 3 tårtor. Som blir ett riktigt, riktigt kanonbra pris på. Men det kan ni gå in och titta på. Man betalar, det är med Swish man betalar. Det är den betalningen man har. Och första utlämningsdag, det blir på vår öppningsdag. Det är lördagen den 16:e och det är klockan 13 som är första utlämningsdag. Och man frågat om man behöver stå i kö om man hämtar. Nej, det behöver man inte. Man kan ringa in här till oss så kan vi komma ut. Och lämna det, men vi kommer till att vara mycket personal, alltså troligtvis blir det inte någon speciellt kul. Men det bestämmer ni själv, hur ni vill göra. Hemleveranser finns inte, vi skickar ingenting, utan man måste komma hit och hämta det här. Så att allting som man beställer i webben måste hämtas här. Vi skickar ingenting, utan det måste hämtas här. Så ni tänker på det. Och minsta beställning, det är 1500 kronor. Och sen man kan inte hämta samma dag som man beställer för vi behöver en dag på oss för att plocka ihop det. Och det finns inga begränsningar på antal hur mycket man får beställa heller. Så att ja, det var nog det hela. Sen har vi ibland erbjudande i butiken här och då måste man komma hit. Och sen vissa nu som imorgon kommer vi att ta erbjudande på webben och då kan man bara handla det där. Så att ni är hjärtligt välkomna imorgon. Ha det bra, tack, hej då.